Välkommen till geovloggen. Vi ska ta en kort tur idag ute på Vippolandet utanför Norrköping. Och här står vi, har precis loggat en traditionell. Och det luktar verkligen landet här, det vill säga det luktar kobajs. Men det tycker jag luktar gott faktiskt. Det tycker jag luktar gott. Jo, men det är så landet, det är sommar, det ger en bra känsla. Ja, det kan det vara, men det får du tycka. Jag är uppvuxen på landet så därför gillar jag den här lukten. Jag är vuxen på en stor bondgård. Vi hade kossor, hästar och allt vad man brukar ha på en bondgård. Men nu är jag klar så vi åker vidare. Framme vid nästa tratt som ska vara gömd i en enebuske. Vart kan den vara? Här har någon däckat. Haha. Där var den. Bra jobbat. Snyggt. Här var det ju underbart också. Det luktar inte koskit här dock. Nej. Men du, det är lugnt och skönt här. Ja, kanske själv skulle lägga sig här och däcka. Vila en stund. Fundera på livet. Burk nummer 2. Snyggt, bra jobbat. Vi ska åka vidare längs med den här vägen bort till en färja. Skenesfärjan som tar oss över till Kolmården. Och där borta ska vi logga en virtuell utanför Kolmårdens djurpark. Det blir spännande. Vi kommer ju åka längs med den här vägen här och jag bara så här, ett ödehus, här måste vi stanna. Och titta vad jag hittar. Fint va? Där måste vi undersöka lite närmare. Så vi tar och går in. Så där ja, nu har vi gömt en cache vid det här huset. Och vill ni logga den så tar ni och söker på den här GC-koden och tar er hit och letar reda på den helt enkelt. Och glöm inte ge en favoritfärg va, det kan ni väl få. Nu är det bäst att åka vidare så vi inte missar färjan. Sista cashen för idag. Och här ska man ta kort på sig själv här utanför Kolmårdens entré tillsammans med djuren som är i bakgrunden där. Så här har vi en bild på mig och djuren. Stiligt ju. Det var här ute äventyret ute på Vippolandet och Kolmården. Det var ju roligt, så här lite små intressant, kul att komma ut en stund. Tack så mycket för att ni har tittat och glöm inte att prenumerera och ge mig en tumme upp, skriv en kommentar. Skriv gärna om ni har varit på Kolmårdens djurpark. Så hörs vi snart igen. Hej då!